Till olympiska sommarspel på 2240 meters höjd tågar den svenska truppen fram. I Mexico Citys olympiastadion jublar 80 000 människor åt paraden av 115 nationer och sammanlagt 9 000 aktiva idrottsmän. I täten med den svenska fanan går olympiasegraren i kanot årgång 1964, Rolf Pettersson. Och bakom fylkar sig ledare och aktiva till ett antal av 150. Denna invigning var ett festligt skådespel, ett fyrverkeri i färg och form som överträffar det mesta i den olympiska historien. Och på första parkett framför sina tv-apparater satt hela den idrottsintresserade världen och såg denna oförlikneliga fest. Och där bärs facklan för första gången av en kvinna, Queta Basilio. Mexiko skrev redan från första stund olympisk historia. Olympisk historia, ja. En sån har vi i spjutkastning. Men Åke Nilsson nådde inte längre än till en sjätte plats, 83-48. Den självklara favoriten i grenen var ryssen Lusis. Inte förrän i sista kastet kommer fullträffen. Det blir 90 meter och 10 centimeter och guldmedalj. I korta häckfinalen löper Bo Forsander storartat på andra banan. Övermakten representeras av de svarta amerikanerna Davenport, Hall och Coleman. Men där kommer italienaren Ottos och tar brons. Och Bosse blir sexa. En av de svåraste perserna i Mexikos tunna luft blev gångarnas tävling på 50 kilometer. Efter starten i stadion gick loppet på stadens gator och först i mål var östtysken Höhne. För en stark upphämtning under sista milen svarade Stig Lindberg som kom in som femte man, 2 minuter från en bronsmedalj. Den helsvarta 100-metersfinalen var mycket jämn under första halvan, men amerikanen Jimmy Hines spurtar bäst och blir historiens första olympiske sprintervinnare under 10 sekunder. I den sköna anläggningen för kanot och rodd hade vi hoppats på att Rolf Pettersson skulle kunna upprepa sin Tokyo-seger. Men 4 medtävlare blev honom för svåra. På bana 5 blir Rolf femma, slagen av bland annat dansken Hansen som tog brons. Det norska kronprinsparet vinkar glatt och på sitt sätt vinkar den norska besättningen i K4-ornas tävling och gör det så framgångsrikt med sina spadar att farkosten skär mållinjen först av alla i finalen. Det var en seger med smak av sensation som den norska fyran vann medan den svenska kvartetten fick nöja sig med att bli fyra. Hänvisade till en plats bredvid segerpallen. I herrarnas simhopp mötte Tord Andersson en överväldigande konkurrens och hans chanser till en toppplacering som många räknade med skulle finnas existerade i verkligheten inte. Vi fick för Tords vidkommande konstatera en elfte plats i höga hopp. På svikten blev han sjunde. Överhuvudtaget fick den svenska truppen i simstadion anledning att ständigt omvärdera sin upphåsade konkurrenskraft. Till slut var det bara Peter Feil kvar och på 200 meter fjäril ser vi honom på bana 8, det vill säga längst bort. Här gör Peter en fin insats. Ett tag ser det nästan ut som om svensken har chans till bronsmedalj, men i spurten drar konkurrenterna ifrån. I täten amerikanen Roby, före britten Woodruff, 3 blir Ferris USA, 4 ryssen Kuzmin och på 5:e plats Peter Feil, som därmed når den bästa svenska placeringen i simbaljan. I denna gamla svenska glansgren stod Pelle Svensson i matchen mot rumänen Martinescu inför möjligheten att bli silvermedaljör. För det krävdes en fallseger. Han hade tidigare 2 oavgjorda och 1 poängseger, men inte riktigt motsvarat sitt rykte som friskus. Mot Martinescu blev det andra bullar av och Pelle gör här utan tvekan sin bästa insats under OS. I ett kritiskt läge under matchens sista minuter får Pelle sving in, ja just, greppet. Och titta nu noga på den bildsekvens som följer. Kameran ljuger inte, rumänens skuldror är i mattan. Här borde alltså domaren ha signalerat fallseger för svensken. Pelle protesterar men matchen går vidare och den poängseger som noteras räcker för Pelle Svenssons vidkommande tyvärr endast till en fjärde plats i tävlingen. Den moderna femkampens sista gren, terränglöpningen den 17 oktober, blev sommarspelens mest spänningsladdade timmar för oss svenskar. Här startar Hans-Gunnar Liljenvall det sista svåra provet. För icke-löpspecialisten Hans Jakobsson blev loppet en plåga. För ungraren Balcho en chans att totalt vinna femkampen. Han behövde slå färd med 22 sekunder och saken troddes vara klar. Syner som denna var tyvärr mycket vanliga under tävlingarna i Mexiko där den tunna luften ständigt tog sina offer. För femkamparna som i slutskedet såg chansen att vinna poäng och placeringar tog övermodet kommandot och många stupade innan de nådde mållinjen.
Färm startade efter Balcho och hans uppgift var svår. Men det fanns något som ändå ingav hopp. Och det var Färms förmåga att anpassa sig till tunnluften. Det hade han visat under simningen. En rad av rapportörer gav Färm exakta tidsbesked. Han kunde också själv kyligt kalkylera. På ett enastående sätt klarade han av marginalen till sin ungerske huvudkonkurrent. Och när han spurtar i mål är han visserligen oerhört tagen, men han är olympisk guldmedaljör, den första på 12 år. Det svenska laget får de bronsmedaljer som de sen inte fick. Men totalt sett är Björn Färms seger den nionde vunnen av svenskar i den olympiska femkampen sedan 1912. Ett världsmästarlag från Vårgårda. Fyra friska, tåliga Petterssöner som tillhör den svenska idrotten särlingar, men också dess särklass. Ja, det var nog efter moget övervägande det som vi hoppades mest av under de 19:e olympiska sommarspelen. Vid VM i Holland i fjol hade bröderna Fåglum visat sin klass och vunnit. Nu hade de preparerat sig bättre än någonsin. Nu skulle bronsmedaljen vunnen i Tokyo för 4 år sedan bli en guldmedalj. 10 mil är distansen för cykelns lagtemporyttare. Tävlingsformen infördes 1960 då Italien vann. 1964 hette segrarna Holland. Och Holland skulle denna gång bli en svår stötesten för den svenska kvartetten. Det fick vi veta så småningom. Till en början mankerar ingenting för bröderna. De har under tusentals träningsmil tillsammans lärt sig samkörningens konst. Växlingarna i täten går perfekt. Alla orkar fint trots tunn luft. Hela bilden inger förtroende. Men det blir inte den seger på vilken dessa härliga fighters har satsat så högt. Thomas punkterar och det dröjer något innan en ny maskin rullar under honom. På hemvägen kroknar Sture och med en man mindre i laget, där alltid bara 3 räknas, är tempohållningen ett svårare kapitel. Det går till slut så som bröderna Fåglum inte ville att det skulle gå. Det blir bara en silvermedalj. Holland vinner igen. Men bara och bara, en silvermedalj är en silvermedalj och i alla händelser bättre än bronset förra gången i OS. Bronsmedaljerna går nu till Italien. I linjeloppet på nära 20 mil är trängseln vid starten enorm och denna dag tävlar 3 bröder Pettersson tillsammans med Kurt Söderlund mot världseliten. Denna tävling gick i 7-miljonstaden Mexikos utkanter på ett brett och från annan trafik 100% avstängt asfaltstråk. Till en början höll klungan troget ihop även om avståndet mellan första och sista man stundtals tändes ut till 100-talet meter. Med Gösta som taktisk dirigent bland svenskarna kunde denna tävling sluta hur som helst. Det gällde bara att vara med när någonting hände i täten. Och sånt har Fåglumfamiljens talman god känsla för. Ett storlopp på cykel med många deltagare på en bana som växlar upp och ner ideligen är någonting mycket irrationellt. En impuls som plötsligt blixtrar till fram i täten kan hinna få konsekvenser innan svansen ens hinner blinka. Bland många sådana små händelser under det här loppet resulterade till slut ett försök och en liten klunga kom loss. Där fanns inga svenskar med. Oftast är det ett lotteri hur sammansättningen bland utbrytarna gestaltar sig. I huvudklungan höjde sig den ståtlige kung Gösta med sin imponerande längd över den omgivande församlingen. Broder Erik får plötsligt trubbel med sin maskin. Under tiden har Gösta ilsknat till och på eget bevåg sagt adjö till storklungan. Tyvärr startade han denna aktion lite för sent. Men inte senare ändå än att han här i lugn och ro kan köra in som bronsmedaljör. Strax efteråt blir Thomas 7:a. Vianelli Italien 1:a, Mortensen Danmark 2:a och så Gösta Fåglum. Till de solstänkta vidderna av vatten, till Acapulco och till ett brödralag ställer vi nu till sist kosan. Detta är Vasa 4, en 5-5 av modernaste snitt, ett specialbygge ägnat att passa de lätta vindarna vid Stilla havets kust. Och besättningen, det är Sundelinarna, brödratrion Ulf, Jörgen och Peter från Skuru. Mycket omtalade var de innan spelen ens hann börja, och expertisen strödde goda tips omkring sig. 2 av 3 menade att saken var klar och seglingarna närmast en formsak. Andra varnade för den norska farkost i vilken kronprins Harald var skeppare och som sådan sommarspelens mästerkändis. För Vasa 4 började kampen billigt talat i motvind. Den första seglingen slutade med en 4:e plats och expertisen drog öronen åt sig. Men redan i den andra hamnades Sundelinarna i täten. Så åkte vi den 3:e och 4:e seglingen. Nu behövdes bara en fullträff till och guldet skulle vara bärgat. Då blev Vasa 4 5:a. Men 2 chanser återstod och trion prickade in 2 nya fullträffar.
Av de här bilderna tagna mitt under brinnande tävling förstår ni som vet vad den här sporten fordrar av sina utövare att det inte är noviser i besättningen. Man kan om dessa bröder säga att de stod rycken för favoritskapet. Att de red ut storm och stiltje på ett sätt som inga andra bland svenskar som tog aktiv del i Mexiko Olympiaåret 1968.